3 spänta. Det är, ursäkta, ingen lämplig tidpunkt att dyka upp så här mitt i lunchen. Någon försäljning är inte aktuell just nu. Personalen har fått en sista chans att få restaurangen på fötter. 6 miljoner. Vi kan fortsätta att diskutera det här inne på kontor. Ett ögonblick. Alltså, det här stället är inte på långa vägar värt 6 miljoner med alla sina brister. Så om ni har tid i 2 minuter kanske jag kan förklara varför. Det här är Magnus, vår restaurangchef. Tack Magnus, men jag tror att vi klarar oss utan din inblandning. Ja, jag lyssnar gärna. Tanken är att göra en mångfaldig satsning med hjälp av internationella finansiärer. Rikta in oss på musik. Nattklubbar, konserter, livesändningar. Ja, du vet vad jag menar. Ja, det låter som du tänker satsa rejält. Allt annat är ointressant. Nej, jag trodde det skulle ta tid innan någon i Sverige överhuvudtaget vågade nappa på W.coms koncept. Jag ska vara ärlig, så trodde jag ju definitivt inte att det skulle bli du, Phil. Jag skulle vilja att du satte in i projektet och gjorde en utvärdering. Mm. Visst, visst. Ge mig bara underlaget så jag lovar att titta på det. Jag visste jag kunde lita på dig. Men 50 000 då? Det låter väl rimligt. 50? Mm. Men det är väl ändå att säga, vi är gamla polare. Ja, det är ett kompispris. Ja, det är upp till dig. Ja, hela inredningen behöver bytas ut. Ja, visserligen är ju ytan polerad, men det är mycket som inte är ordentligt gjort. Magnus? Alltså, kylarna, flexsystemet, toaletterna. Alltså, i princip behövs hela restaurangen renoveras. Ja, nu är det ju läget i första hand som vi vill åt. Vadå? Ska ni inte fortsätta driva restaurangen? Det var inte tänkt så. Men vad i helvete ska ni göra? Magnus, det har vi faktiskt inte med att göra. Nej. Vad ska hända med all personal då? Vi måste vara realistiska. Vilka vi? Alltså, ska vi som arbetar få dela på alla pengarna eller? Ursäkta mig, men vi kan nog gå in på kontoret nu om ni får veta det ni vill. Kom ihåg en sak, Magnus. Det är jag som äger värdshuset, inte du. Nej, pengar betyder ju ingenting för dig. Du valde ju Karl av helt andra skäl. Jag har ju lämnat honom! För din skull! Johan, jag har aldrig varit så lycklig hela mitt liv som jag har varit nu. Du och mina barn är det enda som betyder något. Om du väljer att lämna mig så finns det inget jag kan göra. Jag kommer aldrig att förlåta dig. Jag har väntat halva livet på att få vara tillsammans. Ska du verkligen ge upp så lätt? Vilken idiot jag var. Som jag älskar dig. Ja, dig. Det här är Tove på Good Life och idag handlar det om alla oss som inte har en egen bostad. Välkommen Klara. Tack Tove. Berätta lite om ditt problem. Ja, jag har annonserat precis överallt. Jag står i alla möjliga sorters bostadsköer. Svartmäklarna är för dyra och bankerna vill inte ge mig någon lån för en bostadsrätt. Du är med andra ord chanslös. Ja. Berätta lite om dig själv då. Jag är 22. Rökfri, har eget jobb, inget husdjur. Jag tror att Christer Pettersson var oskyldig. Okay. Och jag tycker att det finns alldeles för många pojkband här i världen. Och så är jag skuldfri och finns inte med i polisregistret. Bra där. Pojkvän? Nej. Flickvän kanske? Singel tyvärr. Jo men det är så här, du är desperat efter din egen bostad. Mm. Jag gör nästan vad som helst för att få tak över huvudet. Mm. Okej. Okay. Tack Klara. Om det är någon där ute som har en bostad över till Klara så tveka inte att ring på 655-01354. Numret igen 655-01354. Okej, hjälp stackars hemlösa Klara att få en lägenhet. Han tyckte att det var en suverän idé. Jaha. Kan jag göra en utvärdering då? Han går med på att åta sig uppdraget. Trots att han har följt upp, men det kommer kosta en slant.
Tyckte du så att det var din korskompis? Det är han. Men han är värd pengarna. Vad rör det sig om då? 50 000. Det är inte klok, 50 000 har vi inte råd med. Men Kristin, det är en investering. Får vi en positiv utvärdering så kommer vi kunna använda den när vi söker finansiärer. Du jobbar inte här ännu. Här är det jag som tar den typen av beslut och svaret är nej. Så du backar alltså? Så fort jag kommer till kapp ekonomiskt med tidningen så lovar jag att jag ska försöka ordna ett jobb till dig. Men som det ser ut nu så finns det inte utrymme för dig och dina vilda idéer. Okej, okej. Men om vi säger så här då. Jag bekostar utvärderingen själv. Om resultatet blir positivt så blir jag anställd. Jag har aldrig haft någonting emot en utvärdering, bara jag slipper betala den själv. Bra, då säger vi så. Vågar inte du vara kvar? Jo då, men jag såg inte att det fanns mycket mer kvar att diskutera. Du lovar personalen och ger dem en chans till och sen skiter du bara i det. Det var innan jag fick det här budet. Ja, pengar, är det det enda du bryr dig om? Va? Alltså du kan inte göra så här. Jag vill inte göra någon ledsen, men den här marinan den har krossat mitt äktenskap och vad jag har fått tillbaka. Ingenting. Jag bara betalar och betalar här. Om du måste sälja marinan, då kan du väl sälja till någon som vill fortsätta driva restaurang som den är. Jag har redan försökt, men det är ingen som är intresserad. Och de här spekulanterna, de har gett mig ett bud som är mycket högre än det jag hade hoppats på. Spelar det dig ingen roll att det kanske blir kontorslokaler eller tivoli av värdshuset, va? Ärligt talat, nej. Jag skulle förstås ha sålt till någon annan om jag hade kunnat. Jag måste sticka. Ja, och kanske genom 6 miljonerna. Helvete! 50 000? Ja, du sa att du skulle hjälpa mig att komma igång med något. Ja, jo, klart jag vill hjälpa dig, Filip. Men herregud, givetvis beroende på vad det handlar om. Va? Jag behöver dem för en investering. Är det ännu en vild affärsidé? Mm? Lite vild kanske, men bra. Ja, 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 berätta nu då. Vad är det du vill göra för sorts investering? Jag berättar sen. Alltså, du vill att jag ska ge dig så mycket pengar, men så vill du inte tala om vad pengarna ska användas till. Tycker du inte jag har rätt till det, Filip? Pappa, det har med mediebranschen och Kristin att göra. Det var väl det du ville? Jag lovar dig att du redan har fått en bostad. Ja, snacka om att vi sitter på ett skop då. Tack! Vadå? Ja, men fattar inte ni vad som händer om man lämnar ut sitt nummer hur som helst? Ja, men vi är tvungna att göra det för hennes annons. Jag gör vad som helst för att få en lägenhet. 23 kåta gubbar har ringt hit och erbjudit att klara plats. Jag varnar dem faktiskt. Ja, men jag har inte kunnat arbeta idag! Var det bara gubbar som ringde? Det var någon privatspanare också. Ja, men nu är telefonen tyst. Men det är för att jag har bytt telefonnummer. Har du bytt nummer? Jag hade inget val. Shit! Då är ju min annons helt värdelös. Vad har de ju fel nummer? Ja, men nu får det vara bra. Jag måste arbeta. Förresten kan ju Klara stanna. Det finns gott om plats. Jag tänkte bara på han Tobbe. Ja, jag vet att han letar efter något nytt ställe. Jaha, har han? Ja, men då så. Ja, tack. Hur många har du ringt till nu? Alla som jag vet skulle kunna vara intresserade. Skit också. Jag önskar att jag kunde hjälpa dig, men jag har inga pengar kvar själv sen jag köpte tidningen. Tack, men du har gjort tillräckligt. Jag har väl inte gjort någonting? Jo, det har du. Jag har förlorat Paula. Min bostad, rättegången och snart kanske jag förlorar mitt jobb också. Men du har alltid funnits där i alla lägen för mig. Och jag vill bara säga att jag uppskattar det, verkligen. Det finns alltid för dig. Tänk om det fanns någonting jag skulle kunna göra för att Therese inte ska sälja värdshuset. Det ordnar sig. Det ordnar sig, ska du säga. Du vill alltså att den här James Schmidt, heter han så? Mm. Att han ska göra ett utlåtande. Om han anser att min idé håller så innebär det att alla andra också kommer tro det. Mm. Och hans ord väger tungt. Nej, men vad är detta? Han är en gud för folk i IT-branschen, pappa. Han går med på att hjälpa mig för vi gamla kompisar från Handels. Mm. Ja, det låter som att han är väl medveten om sitt värde. Jag vet. 50 000 är mycket pengar, men i det här fallet så är det en klockren investering. Mm. Ja, men... Det här går inte bort. Filip, vi byter slips, du och jag. Jag måste iväg till rätten på en gång. Ja, men du ville att jag skulle ta mig in på tidningen och Good Life. Ja,
Ja. Visst. Men de här pengarna, de kommer väl inte att redovisas då, eller? Ja, jag tror inte jag kommer få något kvitto om det är det du menar. Nej. Mm. Ja, ja. Då får du pengarna. Tack, pappa. Du kommer inte bli besviken. På ett villkor. Och det är att du från och med nu håller mig underrättad om allt som händer och sker på tidningen. Du vill alltså gå bakom ryggen på Kristin? Nej, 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 nej. Inte alls. Inte alls, Filip. Det är klart att hon kommer kanske att uppfatta det så. Men det är ju själva verket precis tvärtom. Jag måste ju få veta vad det är som händer på tidningen om jag verkligen ska kunna hjälpa till. Ge mig pengarna så lovar jag att hålla dig underrättad. Ja. Jag byter slips i taxin. Nej, så länge.